Mamman eskorterades av polis till rätten idag. Hon har levt i rädsla och med personskydd efter augustinatten 2016. Hon krävde idag att dottern, som misstänks ligga bakom och vara delaktig i mordet, skulle lämna salen innan hon vittnade. Han sitter framför mig i sängen och hugger på mig. Det är då jag tror och fortsätter att slå mig. När den medmisstänkta kvinnans mor vittnade, hon som skadades med 18 knivhugg i attacken som dödade hennes make, då satt mannen som erkänt brottet i samma rum. Till slut stod han inte ut med situationen. Jag vill ursäkta, men jag orkar inte mer. Han vill gå ner och lyssna där nere. Alltså det här som kom på hotellet, jag hörde det. Jag ber om ursäkt för det jag gjorde. Mm. Och vara bevärsigt, jag hittar med sig. Jag hoppas att någon dag kan du förlåta mig. Jag hoppas det att jag kan göra det. Men jag tycker du ska berätta hela sanningen och inte förtiga något.